Ciao bitches och välkomna. Idag ska vi testa en challenge. Vi ska nämligen äta en av världens starkaste chili. Den här chilien heter då Jockiboi Jorkika chili och även kallas för Ghost chili. Vi har ju prankat varandra med chili tidigare, så jag tycker att vi förtjänar och får göra en challenge på det här. För att vi liksom halvt har tagit livet av varandra här tidigare. Och sist så försökte vi dricka vatten när man dricker chili, men vi har ju lärt oss nu tack vare er att man ska dricka mjölk. Och det här är inte en reklam för klövermjölk då. Kör klövermjölk, bästa mjölken. Nej, men vi ska dricka mjölk. Och då har jag tagit två vinglas för att verka lite coolare. Vart är de ifrån? Från köket. Okej, från köket. Jaha, nej det vet jag inte. Nej, kling, plong. Men vi kör helt enkelt. Vi är världens mesar, vi är rädda för allt. Vi gjorde en kondomchallenge som vi om ni kommer ihåg. Skulle se vem som klarar mest. Ingen klarar någon, inte ens halvt. Så det här kommer förmodligen inte gå överhuvudtaget, så här kan bli en... Du får den. Nej, alltså. Men jag vill inte ha en stor. Jag letar upp en av de större. Nej. Den där för den. Nej, det var ju något äckligt för den. Ja, men alla ser... Men, du är ser... de mögliga? Nej, alla är, ser ut som gamla skrinkliga gubbpungar. Men skaran ser ut här. Ja, det är ju små gubbpungar. Som de... Jo, men det här är gamla gubbars pungar som man har doppat i en stark krydda och sen lagt den här påsen. Det vet ni, eller hur? Så vi ska äta det? Mm, döda gamla gubbar, så klipper de av pungarna, sen doppar de det i stark krydda och sen ner i påsen. Nej, men vi kör nu helt enkelt. 1, 2 och 3. Varför blev man stöd på den? Ah! Oh my god! Oh shit! Ska det vara så här starkt? Jag tog på tungan bara, shit! In med en mun med en ung jävel. Vi tar den, tugga! Jag är alltid som fitta, jag vill att alla andra ska ont, men jag ska inte ont. Alltså, jag kan inte. Kugga, kugga! Kugga! Kugga, kvinna! Jag bara vaknar för att kugga, kvinna! Kvinna, kugga det! Det här är ju jättestark. Igår. Hur fan klarar folk att äta en hel... Ah! Nu börjar det bränna ännu mer. Nu kommer ditt paket. Så vi får avbryta. Spring och hämta paketet. Jag håller de här upptagna. Jonna har nu fått ett paket. Hon har fått ett paket. Hej, nu kommer paketet. Och det är i paketet så är det... Kläder tror jag. Ja. Ta paketet nu. Han tror att jag är galen här inne när jag sitter och fräser nu. Eller mänsklig. Ja, men vi är till världens starkaste chili, testar vi. Ja, det är bra. Nu får du ta en till. Nej, är du galen? Nu fick du hämta paket här. Jag fick stå bara. Men du är inte ätit något. Jo, jag har ju ätit halva den där. Jag tar halva den där. Du tar den. Jag har ätit mer än dig. Nej, det är ungefär lika tycker jag. Du hade spottat det. Alltså det brinner i min mun. Ja, jag visste inte vad jag skulle göra. Jag berättade när man blev döbad. Man hörde dig. Han sa att du lät mänsklig. Ja, det känns som jag blöder i munnen. Alltså, det är helt... Ja, jag känner det. Man får spela sig. Kan vi pussas? Absolut inte. Visa att du älskar mig. Älskar mig eller inte? Då skulle du älska mig med slem också. Nej, det gör jag inte. Ja, du ser nej. Så här är det jämnt när jag blir pussad. Som du vet. Ja, men ska du... Ta mer. Men du dreglar ju den där. Jag vet vad den smesar, alltså. Jag vet att folk bara tar in den här. Fast jag lovar, de tycker det är jättestarkt egentligen, bara så att de låtsas.
Alltså man får blimma så här i mun som en jävla ostbåge, det är räkt. Alltså, halva min tunga är svullen. Ja, det är svullen som fan. Och det, har du svalt någonting? Nej. Jag svalde lite, det bara... Eller lite, kanske, lite. Jag tycker vi avbryter det här, alltså vi är så jävla dåliga. Så det finns inte. Jag vill egentligen bara... Så här, alltså få utlopp för smärtan, men... Vad? Det ser inte så fräscht ut. Nej, nu får jag ändå fågellocken igen. Det ser ut som en jävla bofink när jag gör så här. När det hänger så här, så här. Hoppa! Tänkte att jag sitter i träd och bara äter så här små fåglar för den. Och sen tittar på det så här när du kommer hem. Sanna. Tack så mycket för att ni tittar. Vi är sämst på challenge. Vi, när ni stänger av äter vi upp alla, jag lovar. Nej. Ha det bra, så syns vi i nästa video. Då blir det prank. Men sluta. Usch. Лампочки вспышками, если лимиты превышены, то один эффект, ди-эффект, там фе-эффект, лови-эффект, эпифитек. Наш диалект способен поломать твои извилины. Без стилей, без усилий, мы лишь вес на любом носитель. И мы всего лишь 25-й кадр твоих слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам, и от мания подобно настоящей магии, что разрывает от начала до конца твое знание. One.